nästa kategori är det mest engagerade företaget och det presenteras av Länsförsäkringar Östgöta. Årets mest engagerade företag är ett företag som genom sitt sätt att ta samhällsansvar utgör en god förebild för andra. Med en tydlig och väl förankrad värdegrund lever man som man lär och företaget drivs med en hög etik och moral. Mod, uthållighet och engagemang är utmärkande egenskaper och företaget bidrar aktivt till ett positivt samverkansklimat i Linköping och regionen. Och varmt välkommen upp på scen Sven Eggefalk, VD Länsförsäkringar Östgöta. Hej Sven, vad säger du? Hur bra är ni på att samverka här i Linköping och i hela regionen? Jag hoppas att våra kunder upplever oss som goda samverkare och att vi engagerar oss i deras vardag och att vi dessutom är med och utvecklar den här regionen både inom bank, försäkring och fastighetsförmedling. Mm. Det låter bra, det tror jag säkert att det är så. Nu är vi nyfikna på de nominerade. De nominerade i kategorin årets mest engagerade företag är Lagerlunda AB, Fredrik Lagerfeldt. Lagerlunda är ett modernt, välskött lantbruk med tradition och fantastisk framåtanda. Det är nära, engagerat och lokalt. Idag förvaltar 11:e generationen Lagerfeldt verksamheten som består av konventionell växtodling samt uthyrning av hus och lägenheter. Med ett stort personligt engagemang låter man historiens vingslag möta samtidens behov. Botrygg, Adam Kososa. Botrygg sätter Linköping på kartan. Med stort engagemang för samhälle och byggande får de staden att växa. De är med och leder bostadsbyggandet och utvecklar kommunen. Botrygg har visat att det går att bygga både hyresrätter och bostadsrätter till lägre kostnad. Allt med nytänkande som ledstjärna. Aktiv omsorg, Susanne Didriksson. Med professionalism, flexibilitet och gemensamma mål anpassar företaget sin verksamhet efter den enskilde individen. Aktiv omsorg erbjuder behandling och boende för ungdomar och vuxna med psykosocial problematik. De arbetar också med ensamkommande flyktingbarn. Med stort engagemang från varje medarbetare arbetar bolaget för att alla ska få en så trygg och bra tillvaro som möjligt här i regionen. Ja, Sven, det såg ut som du ville säga någonting mer innan du sprättade kuvertet. Ja, men jag tänkte på som nyinflyttad VD till Länsförsäkringar Östgöta så... Det här är unikt. Jag är så stolt att få vara på en gala där man samlar hela näringslivet. Det är unikt tycker jag. Och som företag så är vi med och delar ut det här priset för andra året i rad. Och det är vi stolta över. Och nu... Nu får du sprätta. Härligt. Ja. Kategori årets mest engagerade företag. Med stort engagemang, nytänkande och modet att utmana har vinnaren bidragit till en positiv samhällsutveckling i Linköping. Bolaget tar ett socialt ansvar och månar om alla sina kundgrupper. Vinnaren av årets mest engagerade företag är Botrygg. Vilket fint pris att vinna också i de här tiderna, får jag säga. Verkligen. Hur är det liksom? Hur får man folk engagerade? Går det att svara på det? Finns det någon nyckel? Jag tror det har att göra med att
hela tiden ha en kontinuitet i det vi gör och hela tiden förbättra det vi gör. Och se till att medarbetarna lever som vi vill lära. Och det kan ju vara ganska svårt. Det är många som har svårt att få igång ett sånt där, att bli engagerad liksom. Ja, verkligen. Och det är ett stort arbete som vi gör. Och det en stor del, eller till största delen, så är det våra engagerade medarbetare som ställer upp och är förebilder för Botrygg. Vad har ni framför er nu då nästa år för utmaningar? Ja, vi har ju en rad byggprojekt på gång som vi ska färdigställa och se till att det blir klart i tid, såklart. Men i övrigt i samhällsengagemang så kommer vi jobba väldigt mycket nu i sommar med att skapa arbetstillfällen för personer som bor i våra lägenheter, ungdomar som bor i våra lägenheter som har svårt att komma ut på arbetsmarknaden. Jätteviktigt jobb, vad fint. Tack. Stort grattis.